Mitt namn är Romy Lundén. Och jag heter Josef Tankiewicz. Och detta är den andra filmen om fysiologi vid HLR. Vi ska prata om ventilation vid HLR. Och det är helt simpelt, som ni redan vet från tidigare filmer. O2 in och CO2 ut. Vad har vi då för behov under HLR? Ungefär 200 ml per minut av ren syrgas, vilket ger ungefär lika mycket koldioxid. Sen så tror man att det kanske är lite mindre vid HLR, men i vilket fall, det är inte en jättestor gasvolym. Nej. Men den måste, det räcker inte att ha den i luften, utan vi måste få ut den i kroppen. Och då behövs en cirkulation, därför gör vi kompressioner. Och sen så måste den här gasen in och ut i lungorna. Och för att detta ska ske så behöver vi ventilation. Till att börja med så sköter faktiskt patienten lite av det här själv, för vid många hjärtstillestånd så har man en så kallad agonal andning. Och där får man in lite syrgas och man får ut lite koldioxid, men inte alls de mängderna som behövs. Nej. Så då gör vi något annat. I HLR-algoritmen så får ni lära er att man ska göra inblåsningar. 32. Och det har lite fördelar, det har lite nackdelar. Fördelarna är att det är väldigt enkelt, man ser när bröstkorgen höjs, man ser att man har gjort rätt. Men en nackdel är att man måste göra pauser och då förlorar man det diastoliska blodtryck som man har byggt upp genom sina kompressioner, och det är dåligt. Yes, och det finns en annan nackdel. Precis, vid vanliga inblåsningar ska man säga så har man en osäker luftväg där vi övertrycksventilerar antingen genom mun mot mun eller med en Rubens blåsa. Men vi höjer trycket i svalget och det ska ju ner i trakea, men det kan mycket väl hamna luft eller syrgas ner i magen. Då kan man få upp kräk i munnen och sen ner i lungorna, och då kan man få ett allvarligt problem både där och då och även sen om patienten överlever. Aspiration. Aspiration. Maginnehåll är väldigt frätande. Man kan få en kemisk pneumonit. Mm. Vad är en bättre, en mer säker luftväg? En säkrare och väldigt lättanvänd lufthantering är att sätta en larynxmask. Moderna larynxmasker, dels så är de tätare över larynx och sen så kommer de numera med kanaler så att man kan sticka ner en sond i magen på en del av dem, och då kan man lätta på det här trycket, men man har inte helt säkrat luftvägen. Men det har andra fördelar. Man kan till exempel strunta i pauserna. Det sluter så pass tätt så att man kan ventilera med en blåsa samtidigt som HLR pågår. Och så länge man känner att man får ner luft, då är det av godo att inte överventilera. Att inte göra uppehåll med kompressionerna. Ah, okay. Och nästa steg efter larynxmask är ju vanlig intubation. Just det. Och då brukar det inte vara några problem att köra kontinuerliga inblåsningar. Och har man en kuffad tub på plats i trakea, då kan man fylla upp svalget med kräk utan att det kommer ner allt för mycket i lungorna i alla fall. Man har en skyddad luftväg. Så ibland så ser man patienter som kommer in utan en Rubensblåsa på tuben. Och det är ofta de som har Lukas, alltså mekaniska hjärtkompressioner. Och vad är det för något? Detta är en Bosignac-tub heter den. Och då har man kopplat på en slang så att man sprutar in syrgas kontinuerligt med högt flöde, 15 liter, som går in. Och sen så går det här i en genomskärning små kanaler i själva godset på tuben så att det sprutar hela tiden ut. Från kanterna där? Från kanterna så sprutar det ut syrgas. Mm. Och det betyder alltså att det stora hålet egentligen, där går flödet åt andra hållet. Där går det ut. Tanken bakom det här är att thoraxpumpen som vi såg i förra filmen även drar ner syre. Konceptet med Lukas och Bosignac är egentligen att det ska vara hands-free hålar. Alltså att man slår på Lukas-maskinen, man har Bosignac-tuben med 15 liter syrgas in, så sköts ventilationen automatiskt. Och då kan man, om man är ambulanssjukvårdare, sitta bak i ambulansen och pilla med något annat, till exempel en nål eller något sånt, under transporten in till akuten. Med hjälp av de här olika metoderna så har vi i alla fall uppnått adekvat ventilation. Yes, vi har fått O2 in och CO2 ut. Vi pratar väl om kanske 10 andetag per minut med en Rubensblåsa, va? Mm. Ganska små volymer där. Man tar inte hela handen och trycker ihop allt som man kan, utan ganska lugnt. Och det är ju för att
det här lugna och sansade tempot, det räcker. Vi ska titta på en liten film varför det teoretiskt sett i alla fall kan vara sämre att överventilera patienten. Här har vi samma lunchlåda igen som i förra filmen. Den har inte resusciterats än. Precis. Och vi gör våra kompressioner för att ändra trycket inuti i thorax och det ändrar volymen på hjärtat. Men om man överventilerar patienten, och, som vi ser här. Då blir trycket i thorax så högt så att det venösa återflödet hämmas. Och utan venöst återflöde så får man inget cardiac output. Nej, hjärtat fylls inte. Precis. Och inget cardiac output. Mer ventilation är alltså inte bättre för patienten och det är teoretiskt sämre. Vi ska nu fokusera lite på koldioxid. Och koldioxid behöver inte styras på samma sätt som syrgas. Om koldioxid glider upp i en HLR-situation så är det inget problem. Utan istället ger oss information. Till att börja med så skapas det ju någonstans och när man får ett hjärtstillestånd så har vi antagligen ett överskott på vätjoner och koldioxid i perifer vävnad. Och den ska vädras ut. Och hur kommer den då dit? Den här koldioxiden från vävnaden tas alltså via cirkulationen upp till lungorna. Och här vädrar vi ut det och kan mäta det. Entiralt CO2 mäts med en kapnograf. Det här blodet som har passerat lungorna kommer sen att hamna i aorta och gå ut i artärerna. Och där kan vi också ta ett prov på det. Arteriellt PCO2. Och i praktiken så är det så att de här två mätställena, de jämnar ju ut sig. Så att man kan säga att ETCO2 står i direkt proportion till det arteriella PCO2. Men vi tar ett exempel då, Robin. Vi har en patient som blev pulslös för en minut sedan. Och ETCO2 är jättelågt, 0,2. Vad kan det betyda? Antingen så är han stendöd så att han inte producerar någon koldioxid. Ja, men det var han inte. Han hade ju puls 5 minuter sedan. Okay. Men i så fall har vi ingen fungerande ventilation här. Det finns koldioxid där, men vi får inte upp den till vår kapnograf. Han har blivit intuberad och man gör fina, lugna inblåsningar. Typen så sitter rätt. Luften som kommer ut är representativ för hur tillståndet är vid blodet nere vid alveolerna. Ja, det stämmer. Då är det nog så att vi får inte den här koldioxiden från vävnaden till alveolerna. Vi har ingen cirkulation. Så då kan vi säga, om vi gör en förenkling här, att förutsatt att en patient har bra ventilation så är helt enkelt koldioxid ett mått på cardiac output, på cirkulationen. Så att under pågående HLR, då kan vi alltså egentligen mäta hur bra våra kompressioner är. Yes. Så vi bara tar en blodgas, skickar iväg den och om 10 minuter så vet vi hur bra våra kompressioner var för 10 minuter sedan. Eller så lyfter man blicken och tittar på monitorn. Så kan det se ut så här. Den gula linjen brukar vara. Det är gult, eller hur? Det är ofta gult. Vi har några kurvor som vi kan titta på som exempel. Yes. Så den här första kurvan, då ser vi att det är ganska högt PCO2 till att börja med och sen gradvis liksom sjunker det ner. Det här kan det vara över 1 eller 2 minuter. Om du såg den här kurvan, Robin, vad skulle du säga? Vad är det som har hänt? Och ventilationen fungerar fortfarande perfekt. Det är ett tecken på att vi får sämre cirkulation. Yes, man tänker ETCO2 går ner och det beror på dåliga kompressioner. Det är dags att byta livräddare. Byt person. Vi tittar på en annan kurva. Den här kurvan börjar lite långsamt, lite sjaskiga värden sådär. Och sen får vi ett jättehopp upp. Och det håller i sig, det här hoppet. Och då tänker jag så här att vi börjar lågt, ETCO2 är lågt, cirkulationen är låg och sen hoppar den. Då måste det ha hänt något annat. Det kan vara så att vi har fått ROSC, Return of Spontaneous Circulation. Patientens eget hjärta har börjat slå och det är förhoppningsvis effektivare än vad våra kompressioner har varit. Okej, tredje kurvan. Om vi under 20 minuters HLR, vilket är väldigt lång tid, hela tiden haft så här små utslag. Amplituden, det motsvarar då ungefär ett PCO2 på under 1. Någonting sånt. Det är ett väldigt, väldigt lågt värde. Då tänker vi att det korrelerar till dålig prognos. Det är ett kvitto på att HLR inte har varit tillräckligt bra.
under den här tiden, va? Ja. Men om vi efter den här tiden eller under 20 minuter haft ett arteriellt PCO2 som är mer än 3, nästan normalt, då betyder det att vår HLR är okej, att den har effekt. Det här är alltså en variabel vi kan använda för att liksom bestämma oss om man ska avsluta eller om man ska fortsätta HLR. Men om man har haft okej HLR under hela tiden, då kan det fortfarande finnas förutsättningar för att få ROSC, ja. Och att man har skyddat hjärna tillräckligt mycket så man har bra outcomes, neurologisk funktion efter hjärtstilleståndet. Take home message från det här, alltså att man ska inte överventilera patienten. Nej, man ska säkra luftvägen på ett sätt som man är bekväm med själv, som man behärskar, men som ger optimala förutsättningar för denna ventilation. Yes, och att kolla på PCO2. Både på utskriften från blodgasmaskinen och på den kontinuerliga kurvan. Yes. Tack. Tack.